Inför ett seminarium vill jag att mina studenter ska kunna dela med sig sina dokument så att de kan läsa varandras material. Det gör jag enklast genom att låta Canvas automatiskt dela upp mina studenter i två grupper. Och så här gör man. Man går in på personer. Klickar man på knappen gruppsammansättning. Där skriver jag seminariegrupp. Och jag väljer att dela studenterna i två grupper. Och så trycker jag spara. Och då gör Canvas en helt slumpmässig uppdelning av mina studenter. Det kan ta en stund för Canvas att dela upp studenterna, men det är ett väldigt smidigt och snabbt sätt att skapa grupper. Så fort en grupp skapas, skapas också en gruppyta. Och du kan besöka den gruppytan genom att klicka på de tre prickarna och besöka gruppens hemsida. Du kan också enkelt byta grupp genom att klicka på byt grupp och välja en annan grupp. Och så här ser det ut hos Bertil, min student. Här kan han bland annat se att han är med i seminariegrupp 2. Och alla hans grupper hittar han under knappen grupper. Och där kan man då arbeta på olika sätt. Med meddelanden, med att skapa sidor, i diskussioner eller att dela med sig av filer.